Taito! Taito! Det här tror jag blir bättre. Är det älgar? Taito! Taito, kom här! Taito! Här! Nu kommer han. Det är älgen han nosar. Kom här då, gubben! Ja! Kämpa! Nu är det svårt. Kämpa! Kämpa, gubbisen! Kom igen då! Åh. Kom nu då, Taito! Jag skyndar på, kom! Det där är jättebra för hans framben, ja. Åh, fy vad jobbigt. Nu kommer han sova gott. Ja, kom då! Kom då! Jag skyndar på, kom då! Kämpa! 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 Bra jobbat, gubbe!